Barbro. Jag kom inte på något som rimmar på Barbro. Farbro. Tack Farbro Barbro. Yes. Jag ska prata lite grann om retorikens värde. Och det finns en legendarisk scen i en gammal tv-serie som heter Vänner. Hur många har sett den? Ja, men det är bra. Det är bra också med såna här handuppräckningar och träna lite på att delta aktivt så. Om man har hört mig förut också på de här tillställningarna så kanske man minns att det här är liksom någonting lite återkommande som jag gärna citerar. Det finns otroligt mycket livsvisdom i denna gamla komediserie. I det här fallet så är det så att Joey, en av grabbarna i kompisgänget, han har drömt en pinsam romantisk dröm om Monica. Men Monica är ju ihop med Chandler. Jobbigt. Så han känner sig lite spänd och stel och blir lite sådär obekväm i det här gänget. Och Monica och Chandler, de konfronterar då Joey och frågar liksom, vad är det? Varför beter du dig så märkligt? Joey svarar då, I kind of had a dream, but I don't want to talk about it. Varpå Chandler ger det briljanta svaret. Och jag lovar att det här kommer ha en liksom retorisk poäng då, för att retoriken är värdefull. Han säger så här. Whoa, whoa, whoa. What if Martin Luther King had said that? Oh, I kind of have a dream. But I don't want to talk about it. Årets pristagare som sitter här bak i soffan. Men du behöver inte resa dig upp här. Sitt lugnt. Han har gett möjligheten till många barn att höras med sina drömmar. Och vet ni, när jag har lyssnat på retorikmatchen, då tänker jag så här, vi har inte råd att låta de här drömmarna stanna i tystnad på insidan. Och retoriken kan vara den vägen som tar drömmarna från insidan till utsidan, som liksom är verktygen för att klä dem i ord. Ord som når ut, når in, når fram. Ord som berör och som verkligen kan vara med och förändra. Vi behöver se till att fler människor vågar tala högt om sina drömmar som Martin Luther King faktiskt gjorde. För tänk om han hade sagt så där. I kind of have a dream, but I don't want to talk about it. Det är det här vi vill med föreningen Retorikpriset, som Barbro så passionerat ännu en gång för 14-året år hade talat om. Vi tänker att det vore väldigt bra om det här blev ett obligatoriskt ämne i skolan. Däremot så ställer vi oss favoritfrågan. Varför? Varför då? Vad är egentligen poängen med allt det här? Och jag tänker att jag ska lyfta liksom några tänkbara svar på det. Jag skulle kunna då välja att så här plocka fram statistik om hur vanligt det är med talängslan och vad en retorikkurs skulle kunna bidra med. Jag skulle kunna prata om hur logiskt det vore för Sverige att införa retorik när så många andra länder faktiskt har det och har haft det hela tiden. Eller jag skulle kunna lyfta fram hur efterfrågan sina kompetenser är på arbetsmarknaden. Men jag tycker att det är lite roligare att liksom höra vad det verkligen innebär eller kan innebära i en människas liv att få lära sig lite mer om retorik. Så jag grävde ganska djupt i mina gömmor, alltså mina filmappar på datorn. Och tog fram saker som gamla elever har skrivit till mig efter en retorikkurs. Och det här är det under flera år som elever har gått valt en kurs på gymnasiet. Så man kan välja det om man vill. Och har läst en retorikkurs under ett års tid. Och sen ska jag säga också så där bara för integriteten att jag har liksom justerat vissa detaljer för att ingen ska riskera att förstå vem som har sagt något och så där. Jag tror ingen här känner någon av mina gamla elever ändå. Men deras berättelser tänkte jag att vi skulle liksom använda här för att fylla den här ryggsäcken lite grann med värdefulla saker att ta med sig ut i livet. Vi ställer den här. Dunk. Så får vi se vad vi kommer fram till att vi kan ge dem. Det första som jag tänker på, det är viljan och modet att delta aktivt i demokratin. Både när jag har jobbat med retorikmatchen också och när jag har varit lärare i retorik på gymnasiet
så har jag liksom mött andra lärare som har berättat om effekten av retorik. På skolan där jag var så hände det ganska ofta att det kom fram lärare till mig i korridoren och bara, visst är det du som är retorikläraren? Ja, sa jag. Alltså, du har mina elever Kalle och Ahmed och de vet du, alltså det är sån skillnad. Vad då för skillnad, undrar jag då väldigt nyfiket. Och ofta så handlar svaren om att det var skillnad i hur de här eleverna tog sig an andra ämnen. Nivån av engagemang i klassrummet, sättet att reflektera, ställa frågor och våga ge svar. Så tänk att intresset för NO, historia, franska faktiskt kan växa när man får lite mer retorisk kompetens. Och får liksom ett sätt att förhålla sig till språket. Hur man kan tänka, lära sig, ställa frågor och svara på fler sätt. En av mina gamla elever har själv uttryckt det så här. Jag kommer alltid ha användning för mina nyfunna retoriska kunskaper och därför är jag väldigt glad och tacksam över att jag fått ta del av denna kurs. Retoriken har hjälpt mig med nervositeten och med den sociala ångest jag länge arbetat med. Jag kan till och med se mig arbeta med något som har med retorik att göra i framtiden eftersom jag trivs med det så pass mycket och tycker det är väldigt kul. Tack retoriken! 3! Det jag minns kanske allra mest, det var en lärare som kom fram till mig och sa, du, minns du Ellen? Och jag minns verkligen Ellen, som vi kan kalla henne. För hon var den som hade kommit fram till mig redan första lektionen och sagt att, du, jag vet inte om jag kommer klara det här. Jag vill försöka, men jag har sån ångest över det här med att stå framför en klass och prata. Och så sa läraren, vet du Ellen? Hon är elevrådsordförande. Jag kan inte fatta det. Och det kunde knappt jag heller. Men Ellens drömmar hade liksom hindrats av de här känslorna. Men efter en retorikkurs så kände hon att hon hade både viljan och modet och kunskapen att ta sig an ett liksom aktivt deltagande i demokratin. Så jag tänker att det vi ska liksom stoppa ner här i väskan, det är så här. När man bildgooglar demokrati och försöker ha något symboliskt, då hittar man bara så här megafoner och typ talarstolar och sånt här. Jag tyckte inte att det var så illustrativt. Så jag byggde en demokrati i Lego. Oh. Den har till och med, den är så inkluderande så att det står en så här AI-robot här i mitten som är med på ett hörn. Jag hoppas att det kommer fungera med AI i demokratin. Så vi stoppar ner den här, Barbro, du hjälper mig med det, jättefint. Så, precis som den första demokratin i antiken har väl även den där sina brister. Lego är inte helt inkluderande. Vad har du med i väskan innan då? Ja, i väskan innan ligger mer så här privata grejer som jag bara inte orkar ta ut. Jag tänker att vi lämnar dem där. Nu ska vi se. Det andra, det är ju det här med ångesten faktiskt. Och jag säger ångest för att jag menar ångest. Inte för att jag menar lite lätt oro som man som överdriven 12-åring kallar ångest. Alldeles för många ungdomar har alldeles för mycket saker de oroar sig för och alldeles för mycket ångest. Om retoriken kan ta bort ett av de här ångestmomenten, ta bort en panikattack och ta bort en veckas oro i magen, jag tänker att det är värt hur mycket som helst. Att få gå till skolan och istället för den här oron känna lättnad och glädje när det vankas muntlig redovisning. Det är så ofattbart mycket värt så det går knappt sätta ord på. Så här har några elever skrivit. Förut hade jag sån otrolig ångest varje gång en skolpresentation närmade sig. Men nu känner jag bara, oavsett ämne, att det är no big deal. A walk in the park, så att säga. Det är jag övertygad om att det är retoriken som hjälper mig och jag är tacksam. Förut så kan jag ärligt säga att jag inte alls ville gå upp framför en hel klass eller ens 3 personer och framföra ett tal. Jag skakade, min röst skakade, nervositeten syntes och jag kände bara en klump i halsen. Jag var så rädd att jag skulle säga något fel eller tappa bort mig. Men nu har jag verkligen insett att det inte är hela världen. Alla gör det. Och nu ska vi få höra här vad nästa grej vi ska stoppa ner i våran väska är. Nu ska vi se.
För jag tänkte så här, vad är liksom motsatsen till allt det här eländet? Och då kom det en sång i mitt huvud. Får vi se om ni håller med mig om att det här är liksom motsatsen. Där någonstans ska jag säga, där. Ja men eller hur, det där liksom, gå ut i livet som att man bara går och glider fram på solsken. De här vårens första varma strålar som vi fortfarande inte har känt, de vill vi skicka med våra barn ut i livet. Eller hur? Ja. Ja, men tänk då om de inte behövde vänta ända till gymnasiet med att få det. Utan att här ska de ju få redan i första klass. Klart de ska! Ja, klart de ska! Precis. Waldorfskolan, de gör lite så här. Jag har mina barn på Waldorf förskola. Ja, de är bra på mycket tycker jag. Ja, jag men bra på det mesta. Bra på det mesta, okej. Yes. Vi kan prata skolformer sen när vi minglar vidare. Det är alltid ett kul ämne. När jag jobbar också med retorikmatchen, det jag slogs av var det som barnen liksom väljer att prata om när de får välja själva. Det är inte ge mig mer godis, fler märkeskläder och dyrare telefoner. Utan det de pratar om och som har berört mig, det är starka berättelser om övergrepp, om flykt från krig, om mobbing, om föräldrars skärmtid har de fått mig att tänka till om. De har gett mig både hopp och ilska när de berättar sina idéer och visioner för en hållbar värld. Och då tänker jag så här, det här talet, det är ju faktiskt egentligen bara en liten del av det som händer när man får lära sig retorik. 11-åringarna tänker, när de sitter tillsammans i hela klassen och ska ta fram de här talen. De sitter där och pratar om mobbing. Någon säger, alltså jag har varit mobbad i min förra skola. Det gjorde jätteont i magen varje dag. Ja, jag tycker med att man blir ledsen när man ser det. Alltså jag blir arg och vill slåss. Hur känner du? Och jag har varit med och stoppat mobbing en gång. Vilken bra idé, så kan vi göra här. Jag har faktiskt varit med och mobbat. Det känns jättejobbigt. Eller när de pratar om föräldrar som inte lyssnar och erfarenheter av det. Alltså när uppgiften är, håll ett tal, men de får de retoriska verktygen till att fundera på, men vad vill vi med det här? Vem är det som ska lyssna? Hur kan vi säga det på ett bra sätt? Det tänker jag är ännu viktigare än arbetet att faktiskt hålla själva talet. Och så här är det några av mina elever som har pratat. Jag tycker att jag har utvecklats mer som person under den här retorikkursen. Jag har förändrats i mina texter, tal och hur jag talar inför en klass. Jag kan otroligt mycket mer om hur man är en god retoriker och även hur man ser om någon annan är en god retoriker. Jag har lärt mig att kritiskt granska till exempel politiker när de talar, vilket är superviktigt. Jag är så glad att jag tog denna kurs, för jag känner verkligen att jag har växt som person. Retoriken är verktygen för att ha de här mötena. Och därför ska vi lägga ner både, Barbro, du kan ju få plocka det från bordet, både en liksom ficklampa och glasögonen. Den boken struntar vi. Det var sol där i. Till Walking on Sunshine-låten som jag glömde bort. En ficklampa och ett par glasögon. Liksom flera verktyg som verkligen ger nya perspektiv, som belyser saker vi inte har sett förut. Och jag själv inte jättemycket erfarenhet av det här med sol eller med glasögon. Men jag vet att de verkligen kan ge en ny syn på världen. Min svärmor sa nämligen en gång, hon hade fått nya glasögon efter många år med fel glasögon tydligen. Och så var det skid-VM. Så satt hon på tvn och kollade och så utbrast hon så här: oj, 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 jag kan ju se spåren i snön! Det här har hon tydligen inte gjort förut då, men det var så bra skärpa. Jag tänker, ni som har glasögon kanske vet vad hon pratar om. Jag vet inte riktigt. När jag nu har delat med mig av de här berättelserna från ungdomarna så har jag ju sett att många av oss ler, tycker att det är lite fint.
Så den här Lena som kan vara lite jobbiga att få om man är 17 år och tycker att retorikkursen faktiskt har varit viktig på riktigt. När man liksom står mitt i det där och det är liksom allt man har och är i just då. Och så ler vi ibland lite förminskande och nästan avfärdar det vi just har hört. Men jag tänker att alla vi har nog en och annan berättelse med oss om något som hände i skolan som har varit avgörande för vårt liv. En lärare som sa något som väckte ett intresse eller tog död på ett intresse i värsta fall. En kompis ord som kanske har sårat. Och vi kan titta på nästan vilken så här intervju med en kändis på tv som helst. Så lyfter man liksom fram någonting i skolan som hände som har varit avgörande för ens liv. Och de här vittnesmålen och berättelserna om vad en retorikkurs har betytt. Det är det som har fyllt deras ryggsäck. Jag hoppas att vi kan fylla många fler ryggsäckar med förmågan och viljan att delta aktivt i demokratin. Med glädje och lätthet i att våga prata inför andra och göra sin röst hörd istället för den här ångesten. Och med förmågan att plocka in fler perspektiv och låta dem samlas och samsas och räknas. Jag tänker att det här är att rusta framtida ledare, problemlösare, entreprenörer, drömmare och visionärer som kliver in med självklarhet i både politiken, näringslivet och civilsamhället. Och jag tänker att vi behöver fler som säger, jag har en dröm.